Markeringslistan och möjligheten att där samla in och ändra data från dina markeringar kan vara Reviews allra starkaste funktion. Använd den för att registrera data, göra beräkningar baserade på dem och exportera dem för att få en detaljerad rapport över markeringar som har gjorts. Som du ser finns det redan några markeringar i det här dokumentet. Klicka på ikonen för markeringslistan i panelen. Markeringslistan visas med de data som hör till markeringarna i kolumner som är till för att spegla och kategorisera dessa data. Markeringar har ett antal attribut som kan vara extremt användbara i dina arbetsflöden. Det är i markeringslistan som du kan granska den informationen. I markeringslistans titelmeny finns tre alternativ som du kan använda. Under Kolumner kan du hantera och redigera kolumner som är aktiva i listan. I undermenyn Markeringar kan du importera markeringar som andra har gjort eller exportera dem så att du kan dela dem med andra. Du kan också skapa en sammanfattning av data från dina markeringar. Med alternativet Media kan du skapa en sammanfattning av dina media och till och med exportera dem. Du kan filtrera dina markeringar. Aktivera funktionen Filterlista genom att klicka på den. Klicka sedan på den kolumnrubrik som du vill filtrera efter. Du får tillgång till filterkriterier som markeringar inom ett visst ämne. Du kan också anpassa ditt val med hjälp av en rad olika alternativ. Du kan välja att dölja eller visa markeringar genom att klicka på symbolen med ett överstruket öga. Du kan använda sökfunktionen längst upp i markeringslistan för att hitta data enligt dina sökparametrar. I vissa kolumner går det att redigera data. Det kan vara att låsa eller låsa upp markeringen, lägga till en kommentar eller byta färg. Det finns också två praktiska kommunikationsalternativ som bygger på markeringslistan, Ange status och Svara. Med Ange status väljer du i en lista med olika statusalternativ som Accepterad eller Avvisad. Du kan ställa in status för en markering genom att högerklicka på den i dokumentet eller på posten i markeringslistan eller i statuskolumnen om den är aktiv. Du kan skapa anpassade statusalternativ genom att klicka på knappen Hantera status i statuskolumnen, ange en ny modell och lägga till ytterligare lägen som kan läggas till i statusmodellen. Med Svara kan du skriva ett svar på en markering som registreras som en kommentar och visas som ett direkt svar på den markeringen. En svarsikon visas direkt nedanför markeringen. Även om det bara är ett fåtal kolumner som visas som standard i markeringslistan finns över 30 datapunkter inbyggda i markeringar och du kan lägga till anpassade datapunkter genom att lägga till nya anpassade kolumner till markeringslistan. Du kan hantera kolumnerna genom att markera dem som på eller av i undermenyn Kolumn eller under Hantera kolumner. När du har angett anpassade kolumner kan du föra in dem i listan och skriva in data genom att välja bland olika alternativ, eller så beräknas de baserat på andra